i förra avsnittet. You like it? Jättemotor typ. Så det här är historien. Som ni såg i förra avsnittet så var det en ny liten filur med i gänget. Vem tusan är det? Edvin. 15 en kvart. Bara någon dag efter vi var på Craters of the Moon så bestämde sig jag och Edvin för att klättra upp på ett berg i närheten där vi var i Taupo. Jag får med att till och med Daniel, Edvins syrra och hennes kille skulle hänga med och gå upp på berget. Men när dagen blev senare och senare, jag tror inte någon av dem hade ork och det började bli mörkare och mörkare. Solen var på väg ner. Så till slut blev det bara jag och Edvin som bara, okej. Okay. Vi gör det ändå. Där försvinner våran skjuts. Hejdå. Och jag tror att... Syns aldrig igen, in i vildmarken. Nu kommer vi där. Vad gör du? Vi ska in i vildmarken. Vi börjar bli ett med naturen. Nu börjar vi äta gräs för oliva. Vad gör du? Okej, nu är det dags. Jag och Edvin vet du. Mm. Det börjar bli mörkt så vi... Vi får se hur det går. Ja. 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 Det ser ut som någon Tyrannosaurus Rex kommer att komma ut där alltså. Jurassic World, ja. Typ. Det är ju Jurassic World. Det är Jurassic World, ja. Fan. Nice. Sen när vi har kommit till Nya Zeeland har vi faktiskt inte gått upp mot enda berg. Om man inte säger att Mount Eden är ett berg. Fast det är ju ett berg egentligen, för det heter ju Mount. Det är platt i Australien. Och eldigt överallt. Eld och platt. Ja, det är Australien. Så Nya Zeeland har lite... De har kurvor. Nice. Det är berg liksom. Ja. Därför... Nej, jag gillar Nya Zeeland mer faktiskt. Landskapet i alla fall. Ja. Hitta en till på glajje. Åh jävlar, snyggt ju. Hallå. Hallå Greta. Vad fan har du kubbet? Har du nära eller? Åh jävlar. Jag ser galen ut i den här alltså. Oj, coola. Jaha, det är ingen glas. Nej. Ja, nu börjar det bli mörkt här. In i djungeln. In the jungle, the mighty jungle. Tralala. Ding, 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 dong. Au. Och vi bara fortsätter traska på. 10 minuter gick, 20 minuter, 30 minuter, inga problem. Och vi såg faktiskt flera stycken som var på väg ner från berget. Kanske 3-4 stycken. Och de bara, tjena tjena, ska ni upp nu? Bara, ja. Ja, det är en bit kvar. Det blir bra som fan, vet du. Nu svettas jag åt helvete. Åh fan, min panna, det kan man ju bada in. Här är det fan coolt. Vad sa du? Här är det coolt, här måste jag ha en bild. Det är mörkt som fan. Undrar om man ens får någon bild här. Ja, vad är det? Jag har min auto på så allting är ganska ljust. Och du ser igenom allting eller? Snyggt. Så här ser det typ ut utan. Jävla mörkt. Mörkt som fan. Här, oj. Nu är vi ganska högt upp. Det ser mycket ljusare ut än det. Eller? Nej, kanske inte gör. Det är kulsvart. Nej, så... 40 minuter gick. En timme. En halv timme. Vi var där i mörkret och bara tänkte, vad fan är vi någonstans? Går vi rätt? Fan, nu på videon ser man ingenting. Så jävla mörkt det är alltså. Inte ett skit. Edvin syrra sa faktiskt innan, bara ni går på rätt stig så är det inga problem. Bara följ stigen. Men när vi var i mörkret med bara våra ficklampor så tänkte vi, går vi rätt stig? Hur fan vet vi det? Ja, vi går igenom här. Det är ju gått ett tag. Varmt som fan. Inte blivit attackerad än. Så det är okej. Försöker bara nå toppen nu. Vad fan alltså. Åh jävlar. Ja, vi klarar det upp. Men man ser inte ett skit. Man ser inte ett piss. Man ser ingenting. Fan. Jaha, där i stan. Jag tänkte vad fan är det? Men jävlar vilken väg. Eller hur? Gud, jag fattar ingenting. Runt. Vänta, vi trodde att det var den, men vi kom ju... Vi är fan bakom den. Ja, vi är bakom den. Nu är vi på väg ner här, det är mitt i mörkret. Det är faktiskt... Om jag skulle gå här själv, det skulle vara skitläskigt. Ja, ser man det genom kameran? Vadå, det är något ljus där? Ja, precis. Lite. Inte jättemycket om man tittar på någon... Ja, där, man ser den. Nej, det är lite läskigt faktiskt. Och om man skulle gå här själv, då skulle jag inte... Då vet du fan alltså. Då hade man dött. Det är bra att du är här med mig, Edvin. Ja, det är minst. Fan. Det är bra det. Och se på det en gång, Edvin. Se i mörkret. SOS. Hjälp. 1, 2, 3. Hjälp. Nej, nu kanske någon tror att vi behöver hjälp. Behöver vi inte hjälp då? Var det? Oj. Ja, vi är snälla i alla fall. Där är en. Nej. Men lemur. Är det lemur? Var det lemur? What the fuck? Vad gör du? Han bara skiter i. Vad gör han?
Vad fan gör han? Nej, lille. Vad fan? Vad fan gör? vad fan gör han? Bara sitter där. Han bara chillar. Vad ska du någonstans? Ska du bo till morsan eller? Ska du hem? Vad gör du? Det låter så förvånande. Och det var så jag gick upp på mitt första berg i Nya Zeeland. 40 minuter, vad fan, jag stått här i fan 20 minuter. Jag vill tacka som tusan för att du sett på hela den här videon. Vi kommer nog smattra ut ännu mer videos nu, för att jag slutar med kiwifrukt. Karantän börjar ta slut. Måndag, fredag kommer alltid ut en video. Jag tackar som tusan för att du har sett det här. Glöm inte att gilla om du tycker om videon. Kommentera om du har gått upp på ett berg någon gång, eller gått upp i bergen. Så hörs vi på fredag. Bulla! Om du är mitt i där i berget, allting är mörkt, hur ska man veta tiden? Bullar är gott.